träna att samtala och uttala frågor om din bostad med exempel på svar. Lyssna noga på uttalet och prosodin i frågorna och svaren. Pausa filmen och läs efter och lyssna och träna på uttal. Bor du i villa eller lägenhet? Jag bor i en fin lägenhet. Hur stor är din bostad? Min bostad är på 78 kvadratmeter. Hur mycket betalar du i hyra? Jag betalar 8100 kronor per månad. Hur många rum har du? Jag har 3 rum och kök. Har du ett modernt kök? Nej, det är ganska omodernt. Ingen diskmaskin och gamla köksluckor. Hur ser ditt vardagsrum ut? Det är stort och har trägolv, en grå soffa och ljusa gröna gardiner. Vilket rum är ditt favoritrum? Varför? Köket är mitt favoritrum eftersom vi alltid äter middag tillsammans där. Vad ser du utanför ditt köksfönster? Jag har en jättefin utsikt. Jag ser en park med träd och blommor och barn som leker i en lekpark. Bor du nära stan? Ja, jag bor bara 3 kilometer från centrum. Var vill du bo i framtiden? Jag vill bo på landet med en stor trädgård. Var bodde du när du var barn? När jag var barn bodde jag i Göteborg. Hur vill du bo i framtiden? Det blev 2 samma. I framtiden vill jag bo långt ut på landet med en stor trädgård.